Vem är det? Babsan, din granne. Jag vill gärna bjuda in dig på en kopp kaffe. Tack, jag tar det här. Jaha. Vänta då, så hämtar jag hörran. Besynnerligt beteende. Det bästa går varligt fram. Tack, tack. De här kaffestunderna är verkligen trevliga, Babsa. Åh, jag minns en gång i höstas. Då bjöd du på Suegas skånerost lite väl kraftigt för min smak. Det här är något mildare. Jag är orolig för framtiden. Ja. Jag läste i tidningen att... Och ett väntansgott kaffe. Det är väl Colombia? Eller är det Mollbergs blandning? Tänk om ondskan i världen är en följd av... Fransk rostat är bäst efter en stabil måltid. Får igång tarmarna. Tror du på Gud? Blaskig mellanrostare kan vara förrädiskt. Brukar du också bli lös i magen av Gevalia? Nej, jag måste bryta denna meningslösa samvaro. Jag vill inte umgås med dig längre. Jag fick beröm för kaffet. Kanske var jag för hård. Hallå? Hej, det är grannen. Vill du komma över och spela sällskapsspel hemma hos mig? Åh, ja. Så trevligt. Äntligen kommer vår relation att fördjupas. Kan du sparka bollen hårdare? Oh, perfekt. Oh, bravo.